I den här uppgiften så ska jag räkna ut hur lång är sträckan AD. Det vill säga den där sträckan. Och jag vet att hela sträckan från A till B, den är 600. Och jag vet att sträckan från B till E är 250. Och sträckan från E till C är 100. Och vi arbetar i enheten meter i den här uppgiften. Det jag gör, det är att jag särskriver de här två trianglarna som jag har. Jag har en större blå triangel och en mindre röd. Skriver jag ut som två stycken trianglar. Och sedan så sätter jag ut de längder jag känner till. Och eftersom att den sträckan är 250 och den sträckan är 100 så är hela längden här 350 meter för den stora triangeln. Och 600 meter där. Och här är den 250. Och då är det så här att den här sträckan här, det är ju den som jag ska ta och beräkna. Men eftersom att jag vet att den sträckan är 600, så om jag kan räkna ut hur lång den här sträckan är, så kan jag ta 600 minus det för att få hur lång den här sträckan DA är, eller AD. Så det jag gör är att jag använder satsen för likformighet och säger att den här längden på den sidan förhåller sig till 600. Så y förhåller sig till 600 på samma sätt som 250 förhåller sig till 350. Sedan multiplicerar jag både vänster och höger sida med 600. Så får jag att y är lika med 600 multiplicerat med 250. Dividerat med 350. Och utföra den beräkningen så får jag den till 428,57 meter. Och den här sträckan AD då, den är då hela sträckan 600 minus 428,57. Som är lika med 171,4 meter. Sådär.